4 tonåringar är nu åtalade. De drabbade samman i en duelliknande situation där 2 vilda skottlossningar och en påkörning sker inom loppet av 1 minut. Allt fångades på video som filmades av ögonvittnen, vilket vi kommer visa senare i slutet av videon. Alla osensurerade filmer vi har ligger på vår Instagram @CrimeSwedenInvestigators. Samtliga inblandade i händelserna kopplas till kriminella nätverk och anledningen till uppgörelsen förmodas vara en hämnd för en tidigare misshandel. Våldsdådet var ett av de absolut allvarligaste under 2023, inte minst eftersom folk från allmänheten passerade platsen. 5 dagar innan skedde en gruppmisshandel inne på den lokala grillen. 2 personer från ett annat gäng attackerades då av personer från ett annat gäng. 9 augusti 2023. På onsdagskvällen vid klockan 8:13 uppstår det slagsmål mellan 4 gäster inne på torggrillen på Näverlursgatan. Flera gärningsmän har slagit och sparkat mot offrets kropp och huvud samt kastat en porslinkruka på målsäganden. Fler personer anländer sedan till platsen och deltar i bråket. Flera gärningsmän har kastat och förstört saker inne på restaurang Torggrillen. Målsägande, offret, var då 18-åriga H. Och för denna misshandel dömdes bland annat A och andra personer i Göteborgs tingsrätt den 27 september 2023. Samtliga inblandade i detta fall är av polis och åklagare knutna till kriminella gäng i Frölunda och Tynnered i södra Göteborg. Närmare bestämt G och Z-falangen som de kallas i media. Flera är såväl misstänkta som målsägande i ärendet. 14 augusti 2023. Omkring klockan 23:30 på måndagskvällen får polisen larm om skottlossning i Västra Frölunda. När polisen kommer till brottsplatsen på Södra Dragspelsgatan i Västra Frölunda är det kaosartade scener med mycket människor ute på gatan. Polisen finner bland annat en skottskadad ung man samt en kraschad moped på platsen. Efter en lång utredning har polisen och åklagare kunnat pussla ihop och presentera följande påstådda händelseförlopp för tingsrätten. Vid det första våldsdådet befinner sig tonåringen vi kallar A i den norra änden av Södra Dragspelsgatan. Samma A som fälldes för misshandeln. Enligt egna uppgifter är A på väg för att köpa snus. Då ser jag en motorcykel med 2 personer på, beväpnade med automatvapen, som kör mot mig. Sa A i förhör och berättade att han började springa från platsen. Jag fick ont i benen och det var så jag märkte att jag blev skjuten. Han sprang in på en parkering där han tog skydd mellan bilar. Dessa 2 gärningsmän och skyttar har i utredningen identifierats som H och J. Som avlossar flera skott mot A och ett av skotten träffar A i övre delen av låret. Efter skjutningen försökte de 2 gärningsmännen fly från platsen på motorcykeln. Då inträffade det andra våldsdådet. Alltså även det ett mordförsök enligt åklagaren. Motorcykeln med bägge gärningsmän H och J kör vidare söderut på Dragspelsgatan. Längre söderut på Södra Dragspelsgatan kommer då en personbil i riktning norrut. En kompis till A, 18-åriga M, förklarade i förhör att han sett sin unga vän A, som han precis släppt av på platsen, bli jagad. Jag blir orolig, tänker vad har hänt, så jag bestämmer mig för att vända. MC:n kom då körandes mot honom, påstår han. Jag ser bara en arm lyftas, med en pistol som siktar mot mig. Det är som att han pekar mot mig. M menar att 1000 tankar snurrade i hans huvud om hur han skulle agera. Jag bestämmer mig för att köra på dem, men inte för att skada någon. Jag kör på dem för att rädda mitt liv. Jag var liksom rädd i den situationen. En person flög över hans bil vid kollisionen. Föraren har i utredningen identifierats till M. M är som sagt vän till A. Och bilen M sitter i möter motorcykeln gärningsmännen sitter på och de frontalkrockar i höjd med Södra Dragspelsgatan 39, vilket utgör det andra våldsdådet.
Föraren, M, bestämde sig för att springa från platsen där krocken ägde rum. Då skedde det tredje mordförsöket. Männen på MC:n uppges ha hunnit ladda om sitt vapen och sköt mot M. Samtidigt som M, springandes, försökte lämna platsen. Inget av skotten träffade dock M eller någon annan. När polisen kom till brottsplatsen beskrev de att det var ett flertal gängkriminella kopplade till Z-falangen där. Tonåringen A hade en skottskada i låret. A hade blivit omhändertagen av en kvinna som gjorde poliserna uppmärksammade på en påse som i stort sett ligger på målsäganden. Där påträffades en modifierad startpistol. Efter de har hittat A med en skottskada i låret tvingades han till akut operation. Tillståndet var livshotande när ambulansen nådde fram till sjukhus. Myndigheterna har haft svårt att klargöra A's ålder. Enligt de senaste uppgifterna har den bestämts till 17 år. Han tillhör den så kallade Z-falangen som är hemmahörande runt Frölunda torg. Och han misstänks och åtalas för grovt vapenbrott. Hans kompis M, född 2004, anklagas för mordförsök efter att han har kört på motorcykeln med de två gärningsmännen med sin bil. De två unga männen på MC:n, H och J, båda födda 2005, har lösa kopplingar till den så kallade G-falangen. Men enligt polisen flyter de runt i gängmiljöerna i Göteborg och är av den anledningen svårplacerade. De båda står nu åtalade för mordförsök och grovt vapenbrott. De nekar till brott. Jag minns inte den aktuella dagen. Det hände inget speciellt i mitt liv, säger en av dem. Han spekulerade i ett förhör hur misstankarna kan ha riktats mot honom. Media har gått ut med information om att polisen har haft teorier om att det här kan vara en hämndaktion för att jag blev misshandlad några dagar innan. Så det är därför jag tror att det är anledningen till varför jag är här. H betonar dock i förhör att han inte är den typen. Jag känner inte att jag behöver göra en hämnd. Men det är klart, jag har agg mot personerna som var inblandade. Att det skulle vara en hämndaktion är en teori som framgår även av polisens utredningsmaterial. 5 dygn innan mordförsöken, den 14 augusti, skedde som sagt en gruppmisshandel inne på Torggrillen på Näverlursgatan där H och en annan vän attackerades, då av personer från Z-falangen. I ett PM skriver polisen om sin hypotes. Med anledning av bakgrunden så kan vi tro att männen och G-falangen inte tolererade misshandeln och ville därför ge igen. Vad tror ni hände den där kvällen? Om ni vill ha mer videos om Göteborgsområdet, se till att gilla den här videon och skriva det i kommentarerna.